Jag gör det. Det är en kvar alltså. Ja, det är det. Va? Det är fallande. Aj, aj, aj. En flash sight. Gör det. Vänta. Throwing flash. Kan jag se det? Jag vet att jag har det. En borde vara snabba någon. Nej, träffa Shadowplay. Äckligt plus. Är det så? Finns det 80, tror jag. Är det så? 100. 83.